Rivalmötet och derbyt mellan Bollnäs och Edsbyn fick en sprakande start redan i den fjärde minuten. Patrik Nilsson med den här raketen upp i nättaket bakom Anders Svensson och ledning Bollnäs 1-0 i matchen. Bolltapp av Bollnäs på mittplanen. Oskar Wikblad med ett lågt skott in bakom Niklas Prytz, Bollnäs målvakt den här kvällen. Sen tog Edsbyn ledningen på hörna i den 12:e minuten. Mattias Hammarström med nummer 17 på ryggen klipper till där. Och bollen hoppar in mellan spelarna i muren i Bollnäsburen. 3-1 till Edsbyn i den 21:a minuten. Där plockar Edsbyn fram en hörnvariant. Daniel Liv tar fart in i straffområdet, bryter bollbanan och spelar fram Mattias Larsson som gör mål. Och 3-1. Också paussiffror i den här matchen. 4-1 till Edsbyn. Edsbyn försöker och vid tredje försöket tror jag det är, eller om det är fjärde möjligen, så skickar Wikblad in bollen i nät. 4-1 Edsbyn, Wikblads andra mål i matchen. Sen kom en upphämtning från Bollnäs. 2-3 målet är på väg in här. Patrik Nilsson får bollen ute till höger. Skickar in en hård boll som Oskar Olsson bollar in på tennis. Det var i minut 64. Och sen kom en ny fin prestation med klubba boll. Frislag för Bollnäs. Per Helmers lyfter fram bollen och Christian Mikkelsson stöter in den på volley. 3-4 och hopp hos hemmapubliken. Matchen stod och vägde ända fram till den 83:e minuten då Joakim Svensk spelar fram Thomas Mäte. Han knäpper till med bössan och 5-3 för Edsbyn. Ett mål som blev matchavgörande. Det blev visserligen ytterligare ett mål till. Jonas Edling är sist på bollen efter att Mattias Hammarström, hammaren, skjutit. Så är Edling framme och slår in returen. Rättvis seger för Edsbyn. Hörnskyttet blev avgörande. Effektiviteten hos Edsbyn var det som fällde Bollnäs.